priserna på de nya hamburgerna. På de nya hamburgarna tycker Nils. lilla Nils är bra. En billig men smaskig hamburgare är alltid uppiggande klockan 2 dagetid. Nils vill också vara med. Och fågeln flyger men faller ned efter herr Johanssons skottlossning. Lilla Roger Han avfyrar en kuk. och Roger dör. Roger. Blir träffad i skallen. Av ballen. Han blev tagen bakifrån. Dricks. Och herr Johansson tittar förbi. Återigen. Han vill ha kaffe. Till far jag far. Där kan jag vara idag. För även. Men även. Men även. En grisgal som en tupp. Med morrande öron fladdrar den. En sned potatis ligger och väntar på ugnens nedgång. En liten unge är begravd. Och herr Johansson tittar förbi. Den sneda oceanen är inte längre grön. Den har blivit brun. Det är förruttet i området. Tillsammans med den gråa kombinationen känner det sig vackert. Den är återigen åter. Skönhet, skönhet. Du är så skön. Och vandrar upp mot berget. Men somnar för en stund. Där ligger den och fungerar. Jesus ropar till dem. Stig upp. Annars ska jag förvisa er till helvetet. Jorden går under. Och folk dör. Även jag. Och även du. Eva är redan död. Herr Johansson tittar förbi. Den sneda potatisen ligger och väntar i mikrovågsugnen. Gud skapar världen på nytt. Men blir inte belåten. Han vill ha en lite sån här kastanjefärgad blus. Blusen var inte kastanjefärgad. Utan den var gråblå. Prickig. Med Lila. Ränder. och en Gud var icke nöjd. Icke nöjd. Han far till far omkring med babyolja på skallen. Han snappade åt sig en frukt som han beförde in i munnen och tuggade med tänderna. Hackade det